dagens citat. Det är okej att bara finnas. Det är okej att bara vilja vara. Livet utifrån någon annans ögon bestämmer inte ditt. Och det är okej att vara okej. Och det är okej att vara du. Välkomna till en ny video, lite måndagspepp. Det är ju faktiskt måndag kväll. Jag har precis gått runt och städat, det kanske inte ser ut som det, men pulat lite. Och börjat skriva ner lite dagens citat. Jag har haft en pissdag. Eller inte pissdag, men jag bara känner att det inte är lätt att bli vuxen. Jag gillar inte pressen. Att man ska ha stora mål, eller att man ska krava stora mål, eller att man ska vilja mycket, eller om man inte gör tillräckligt så är det pinsamt och man får ingen respekt om man inte väljer rätt typ av yrke, eller och du måste vara ambitiös och karriärsdriven, men du måste också, alltså det är så, du måste träna, man säger, alltså jag saknar att vara ung, men det har jag ju sagt många gånger, så att jag tänker att jag ska försöka få in här på YouTube lite dagens citat. Vi kan prata om dagens tankar och så. Mysstämning i vissa videos. En sån här video ska vara det. Men hej, välkomna i alla fall. Alexander är på väg in. Vi ska laga middag och ha en riktigt mysig måndag. Det var det. Då sätter vi igång. Alexander har kommit in och vi ska handla middag. Och vi är prosciutto. Vad heter matpilen? Puttanesca. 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 Nästan som prosciutto. Hej Ted, kan du vara ensam hemma? Kan du det? Tassen? Och duktig. God morgon. God morgon tisdag på er. Det är en ny dag. Jag har precis klätt på mig lite kläder. Åh nej. Nu pussade honom och fick smink. I alla fall. Jag ska iväg nu och jobba med Gilda. Vi ska fota lite content och fixa lite. Så vi ska åka iväg bort och möta henne. Och, förlåt Ted. Dagens första outfit är liksom lite PV-känsla. Tights, flare, en tight topp. Ja. Ont i ögonen som vanligt. Jag funderar på att jag måste nog gå och ta en synundersökning snart. För att jag... Så här känns klassiskt mig att jag går runt och bara aj. Och jag känner mig, det känns som att jag känns trött då. Men ja, och flipflops, för det är så jävla skönt. Så vi ska ta oss ut, jobba lite med Gilda. Och du ska följa med och ta en promenad. Så välkommen till en tisdag. Nu har jag tagit bussen och vi har tagit oss bort till, vi är i Humleparken nu och jag har gått runt lite här med Ted för att stanna om och snart kommer Gilda och vi ska fota lite och få in lite material. Ska vi se hur mycket jag kan filma, men ja, det är status. Shit vad varmt det var i solen, herre min Jesus. Så nu har jag träffat Gilda. Nu ska vi fota, hon har tappat rösten. Vad är min mobil då? Kan jag ta några testbrus för att se vad hon gillar? Gräs, han har lite blöd. Hej! Vill du testa? Ja. Jag var lite happy. Men du är också den snyggaste människan jag vet. Så, nu har vi, eller jag, bytt outfit. Det blir lång... Just jag ska byta skor också. Lång kjol och tisha och lite sådär. Så nu ska vi få till det. Så, nu har vi fotat klart, tack vare min underbara Gilda här. Och hon liksom har tappat rösten, hon var ute igår. Jalla, single. Men nu promenerar vi en liten promenad, en liten ska hemåt. Du ska på föreläsning, ja. På Handels. Roligt. Duktig tjej. Så. Wow. Så, nu är jag hemma och jag ska få i mig en liten sen frukost slash lunch, vad det nu blir. Klockan är 11:36, så yes.
I wanna see you open up your window and see you look outside your walls. I wanna get the chance to look in. Så, nu har jag gjort en sallad med det jag hade hemma. Och det kommer inte bli för gott. Och soligt och fint väder, så blir lunch in the sun. Nej. Så hörni, nu har jag käkat lunch och jag har bytt om igen. Man bara, gud. Nej, men det var så himla fint väder ute och jag fick feeling att byta om. Och min syster sa att hon satt ner på Rörstrandsgatan på någon solobar och jobbade. Så jag tänkte, och hon ville träffa Ted. Så jag tänkte att jag tar med mig min hund och jobb och så går jag dit och jobbar lite. Och jag har på mig en kjol, en tröja, vet, kommer inte ihåg var de är ifrån. Gamla skor från Naked, coola. Och en cool som tuff jacka. Okej, låt oss gå. Just det, så uppdatering. Klockan har gått vidare. Jag var ju där och jobbade på Rörstrandsgatan. Och sen har jag svirat vidare, om man säger. Nu ska jag till Mood-gallerian och träffa Julia för och bli fotad med en restaurang. Det är ett samarbete med Din Din Club, eller vad man säger. Jag är lite andfådd. Men vi ska i alla fall dit och fota lite och jobba lite. Ja. Jag är fan helt jävla efterbliven. Jag glömde att fortsätta vlogga. För att efter vi hade fotat och filmat lite där på Din Din Club i Mogallerian, så bestämde jag och Julia, för det var jättelänge sedan vi såg, så att vi skulle ha en liten kvällsdejt. Så vi gick sen nästa, direkt efter typ, och satt oss på Djup Mexican på Odenplan och tog ett glas vin och käkade lite middag och snackade. Jag kan lägga in massa bilder. Och vi hade en supertrevlig kväll, men nu, vi gick och satt oss ganska tidigt, så nu är klockan typ 7:30 bara, eller 8. Och jag och Ted är på väg hem, hör myskväll. Och jag kan ha charmat in Alexander. Jag ringde honom och bara, hej, jag är på väg hem. Han bara, okej, men ska jag komma? Jag bara, som du vill. Så ja, det blir perfekt. God morgon på er, det är onsdag. Jag har gått upp för att jag är sugen på en freaking frukost. Nej, men jag har varit uppe ett tag. Jag har kissat och bajsat Ted. Han har också fått sin frukost. Och nu har han gått och lagt sig igen och myser. Jag har hunnit fått i mig en kopp kaffe. Men jag vill ha en till kopp kaffe och en smoothie. Så det ska vi göra. Och igår kväll så kommer jag och Alexander in. Och vi käkar godis och kollar film. Men jag var så trött. Alltså jag somnade vid 9:30. Alltså, what's happening? Men ja, vi gör en liten frukost. Och då är det dags för en smoothie. Så jag tar en banan. Jag tar alltid en tugga. Jag vet inte varför. Det bara blir så. Jag har lite frysta jordgubbar. Fryst mango. Havremjölk. Sen lite kokos. Här har vi den ultimata. Okej, hörni, alltså det här blir så jävla gott. Alltså, oh my fucking god. Och man får ut allt också, för det här är som glass. Alltså hörni, kolla. Sen så har vi på lite topping. Kan vi variera vad jag hemma. Just nu har jag sötmandlar. Kan man ta lite till kokos.
Egentligen vill jag pumpa stjärnor, men de är slut. Men det blir lite valnötter. Så får man lite crunch. Perfekt. Och så kaffe. Mm. Nu är frukosten komplett. Alltså hörni, en grej, alltså om jag skaffar hund, hur fan ska man få någonting gjort när den ligger och gosar så här med en? Alltså, vad är det här för något? Alltså jag kan inte ta mig härifrån för han är så fucking gosig. Mm, alltså jag får panik. Och så är han varm och han luktar gott så, alltså rip. Nej men alltså jag dör. Nej men jag ska faktiskt avsluta den här vloggen här. Men jag kommer fortsätta vlogga. Jag försöker maxa i vloggmån någonting jag vill ha. Alltså kollar ni på YouTube fortfarande? Åh hej älsklingen. Alltså kolla hans bakben. Skitsamma. Men kommentera gärna om vloggmånad är någonting ni hade velat ha. Annars ses vi nästa video. Och gillade ni dagens citat-idé? Okej, puss, puss. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. Bye.